Hej, nu ska jag visa hur man kan göra fina tankekartor, eller mindmaps, i ett program som heter Poplet. Det här programmet hittar man på poplet.com. Man kan registrera en gratisversion av det här programmet och då får man tillgång till 5 stycken tankekartor. När man har registrerat sitt konto så går man till första sidan och klickar på fliken där det står Your Poplets. Och sen så klickar man på knappen där det står Make New Poplet. Det kommer då upp ett litet fönster mitt på rutan. Och där fyller man i vad man vill att tankekartan ska heta. Eller vad den ska ha för rubrik. Och sen så kan man även välja vilken färg den ska ha. Och man avslutar med att trycka på Make It So. Man hamnar då i Poplets arbetsyta. Man kan, när man är här så kan man dubbelklicka vart som helst för att skapa den första bubblan. Den centrala bubblan i tankekartan. Den här bubblan kan man klicka mitt på för att få upp en textruta. Där man helt enkelt kan skriva sin vad tankekartan ska handla om. Det finns i nederkant 4 stycken knappar. Den som är längst till vänster, där kan man välja vilken färg de här bubblorna ska ha. Nästa ring här, knapp, så kan man ändra storleken på texten. Man kan förstora och förminska. Man kan även ändra placeringen på texten i bubblan. Nästa ruta så kan man rita, det är ett ritverktyg. Man kan rita i bubblan. Och den sista knappen, där kan man ladda upp en bild till exempel, eller ett YouTube-klipp. I överkant så finns en liten ruta där det står vem det är som har skapat den här tankekartan. Det finns en liten ring med ett kryss i för om man vill stänga ner den här, just den här bubblan. I nedre högra hörnet och i nedre vänstra hörnet och även i övre vänstra hörnet finns det små pilar som man kan dra i för om man vill förstora eller förminska den här tankebubblan. Runt om finns det små gråa ringar. Det är de man drar i om man vill länka den här centralbubblan till en ny bubbla. Och den nya bubblan ser precis likadan ut som den första. Och den har samma knappar och samma möjligheter att skapa nya bubblor utifrån. När man skapar bubblorna så är det lätt att flytta dem. Det är bara att ta tag och dra i dem. Man kan även flytta hela arbetsytan genom att ta tag i bakgrunden någonstans. Och när man är färdig så behöver man inte ens spara sitt arbete, utan det sker automatiskt. Hoppas ni kan ha lite användning av det här lilla enkla programmet. Lycka till! Tack för att ni lyssnade!